Okej, det är en typisk Margaux-dag. Jag är svinstressad. Här är min packning. Andas, ta det lugnt. Ingenting hjälper om att stressa. Så här är det. Alltså jag ska iväg på ett riktigt härligt äventyr. Alltså jag ska åka till Tyskland. Bila från Tyskland till Österrike. Åka upp i bergen. Och så får vi se vad som händer. Mer än så vill jag inte säga just nu. Men alltså jag kom hem igår kväll från Frankrike. Så att jag har varit hemma exakt 5 timmar. Det är därför lite stressigt med packningen. Men nu ser det ut så här hemma. Istället. Perfekt. Men jag kommer lämna det så här. Tjuff, och så kommer det bli bra. Jag hoppas att jag inte glömmer någonting. Jag tänker så här, vad är viktigt? Bergen, Österrike. Vad är det för väder? Vad är det för dag? Eller på så här, vad är det för årstid? Nej, jag är inte dum i huvudet. Men nu drar vi. Dagens outfit. Nu ska jag åka på ett äventyr. Heja mig. Planeringen, hörni. Yes. 10 av 10. Vi har varit där i 30 minuter. Jag har redan lärt mig att det är extremt organiserat. Bra vägar och goda pretzels. 10 av 10. Okej, nu känner man ju att man är i Tyskland. Okej, jag tror inte att det blir mer tyskt än så här. Folk också åker runt på cyklar med öl i. Ja, jag gillar det. Det är lite Tyskland fälls redan för. Precis som Arnold var för några år sedan, kom ihåg det. Han kunde inte sluta prata om Tyskland. Oj, kolla. Okej, alltså kolla hur vackert är det här. Kolla. Alltså, wow. Alltså jag har liksom alltid drömt om att åka hit på sommaren. Så att jag blev ju överlycklig när jag träffade en tysk kompis. Ja, jag antar att ni är lite nyfikna på vem jag är här med. Min tyska vän som inte gillar kameror så mycket. Väldigt skönt för min del faktiskt. Plus att henne inte förstår svenska. Så att jag kan ju babbla på hur mycket jag vill. Eller hen säger att hen inte förstår svenska. Jag tror att hen förstår svenska. För hen har bott i Sverige i några år. Äntligen fick man användning för hen. Men alltså okej. Okay. Så nu är tanken i alla fall att vi ska upp på något berg här. Och bara njuta. Hur nice. Här bor vi. Badrum. Och det sjukaste av allt. Alltså kolla. Det finns en infrabastu. Alltså en sån här, ni vet, som man älskar. Såna som alla influencers sitter i. Alltså de som jag verkligen tycker är 10 av 10. Som är rött ljus, blått ljus, som gör olika saker för själen. Så jag tänkte att jag ska ta en liten tripp där i sen. Litet vardagsrum. Liten till säng. Kök. Och en liten uteplats. Men alltså att bli visad. Nu är vi i och för sig Österrike, vi är inte Tyskland längre. Vi är något som heter Kitzbühel. Det som är det roligaste med att vara här med någon som är, inte österrikisk men tysk, men alla hennes kompisar är här för att vi ska på en stor fest idag. Det är ju att man liksom får det på bästa sätt. Alltså man blir uppvisad ett ställe så som det ska vara. Alltså förstår ni, att man inte, jag behöver inte tänka på någonting. Jag bara glider med. Så skönt. Men nu ska vi på sightseeing och jag är så taggad. Otroligt. Om någon undrar så har vi ju hajkat upp. Men det har vi absolut inte. Vi är hiking. Totally hiking. Vi hajkar hela vägen upp för gondolen. Ja, let's go. Wow, yes. Okej, okay. Nej men gud. Okay, det är liksom en liten skidlift. Oh my god. Nope, you will be fine. Feels like we're hiking now. We have proof that we went hiking. The
nu. Review. Jag skulle säga 10 av 10. Det är en chans att bli sjuk, eller? I have no idea. A chance of getting sick, maybe. No, I don't think so. No, no, no. No. Okay. You're fine. What do you call somebody who looks after cows? Cowkeeper. Cowkeeper. Pratar om alla kossor som går här. Hur hittar man sina kossor? De har ju sådana bjällror. Men så är det där liksom 3 kilometer från ett hus. Det är nu vi har hikat hela vägen hit till det här stället, inte öppet. Hej. Hej. Nu blev det inte här världens hike, men det har ju gått i alla fall några kilometer. Det här ska bli min nya grej. Tänk att ha ett sånt här ställe. Nu får vi ju se om maten är lika god. Jag tänkte att jag kör all in tysk mat. Det blir bärs nu, för det är värd. Och sen ska jag en apfelstrudel. Kling. För den kleiner hunger. For the little hunger. Yes. Yes. Oh my god, det är så första is ago. Yes, we need Apfelstrudel today. Can you tell me what it is in German, please? It is Tafelspitzsülze. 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 Tafelspitzstufe? Yes. Sorry, what? Tafelspitzstufe. Tafelspitzsülze. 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 But what is it? Tafelspitz is meat. It's, I think it's pork. Oh. Which you make in the oven, I think. Mm-hmm. No, you boil it. You boil it. It's mm-hmm. boiled meat. Han vet ju inte hur kräsen är med mat. Det var gott. Problemet är ju att jag aldrig kommer kunna beställa det här igen. Även om det var gott. Tafelspinnings. Vi fortsätter med spinach balls. Dumplings. Spinach dumplings. Spinach balls. Ni som känner mig, spenat. This is very German. Or it is. Yeah, but I love this, to be honest. This is one of my favorite. Stödkorv. Okay. Mmm. Wow. Good, right? Wow. This smakes like a pasta. What's the name of the dish? Spinatknödel. Spinatknödel. Gänget. Spinatknödel. Okay. En klassisk äppelstrudel. Och en sachertart. Det här är faktiskt pappas favoriträtt. My dad's favorite. Is it really? Yeah, he loves it. Always for his birthday. Oh. Ja, sjukt är att vi gick ju bara ner för till restaurangen. Nu har vi gått upp för. Ja, lite trött. Jag fick för mig att vi skulle springa också. Det är inte svårt. Det här är ju typ det vackraste jag någonsin har sett. Kolla här. Wow! Vi är tillbaka och jag är så nöjd med den här dagen. Jag kände faktiskt redan för att åka tillbaka till Alperna ASAP. Men nu ska vi alltså på en fest. Jag känner ju som sagt ingen när alla pratar tyska. Förutom en person. Men jag älskar ju det här. Och vet ni vad det absolut bästa med det? Det är att ingen vet vem man är. Alltså det händer ju inte så ofta längre. Och det är, kanske låter jättekonstigt. Men det är sjukt nice när alla ställer liksom vanliga frågor. Och man liksom inte, ingen har någon connection på något sätt. Det är det bästa jag vet. Alltså jag älskar ju att gå på tillställningar när ingen känner mig. Jag skulle ju kunna göra precis vad som helst just nu. Liksom komma undan med det. Men så kul ska vi inte ha det. Jag har ju tagit med mig en liten tyrolklänning. Nej, det är det inte. Men det är en adorklänning som har lite sån här knut här. Så jag tänker att jag ser lite österrikisk ut. Tada! Representabel. Jag bara borsta ut lockarna. Let's go! I'm taking pictures. I'm taking pictures.
Auf Wiedersehen. Det var en väldigt kul kväll igår. Jag är rätt så trött idag, kan jag meddela. Och nu är jag redan på Münchens flygplats. Och jag har precis köpt lite presenter till Arnold. Alltså, jag är så taggad på att vara mamma på heltid nu i 3 veckor. Alltså, det ska bli en dröm. Det går liksom inte att beskriva. Det är som att man liksom bara fyller schemat för att liksom göra allt man kan. För att liksom glömma bort hur mycket man saknar honom. Men också bara så här, njuta lite. För det ska man göra när man är barnfri också. Tack för att ni har tittat på den här vloggen. Det har varit väldigt härligt. Jag skulle säga att den här sommaren, som jag sa i början av sommaren, skulle bli den bästa i mitt liv. Faktiskt håller på att bli det. Men den har inte ens gått halva än. Det första jag och Arnold ska göra imorgon, det är att vi ska åka bil ner till Österlen. Där vi ska på yoga och surfläger. Vi får se hur det går. To be continued.